Ja, idag så finns det lite läckerol då. Lämndo. Och så här är jag lite orolig just nu igen, blir förkyld för att jag är lite täppt här och inte där. Där är bra. Och lite där är täppt. Så idag ska jag testa läckerol citrono. Med smak av citrono. Väldigt sömrig förpackning dock. Citron här då. Så det ska vi testa, ja. Kör vi. Förpackningen får 4 av 10. 4 av 50. Och så ser det ut. Gul läckerol, jag gillar läckerol klassiskt. Nu betygsätter vi detta då. Kör vi. Vi tar en till. Faktiskt väldigt somrig, faktiskt väldigt trevlig. Stark fyra, stark fyra. Oj, förlåt om jag låter lite så. Den får en tredje plats, för jag tycker hallonlakrits är lite goda. Jag tycker Läkerol Cassis är godast. Sen hallonlakrits då. Och den på tredje plats, så att den tar tredje plats nu då. Ja, tack för den Läkerol-videon, så jag gillar att montera och prenumerera. Sätt på ringklockan och dela. Och så missar ni nästa video. Ha det så bra. Hej då.